Hon är så obekväm. Det här är sjukt. Hur känner ni varandra? Vi är familj. Tyvärr. Tyvärr. Min bror, min mamma. Det här är min mamma. Far och dotter. Ja. Hur skulle ni säga att era relation är? Alltså när vi inte bråkar oss och sänder varandra, då är den bra, eller? Ja, alltså den är väldigt bra. Vi är jättenära. Vi är väldigt öppna med varandra. Ja, men det är vi. Det tycker jag. Vi säger allt till varandra. Ibland lite för mycket. Vi är som bästa vänner, men också det är min mamma. Mm. Då kör vi igång pekleken. Okej. Okay. Mm. Är ni redo? Ja. Yes. Ja. Vem har högst body count? Jag vet inte ens vad du är. Alltså, min killes föräldrar kommer kolla på det här. Jag har inte det. 3, 2. Vet du vad body count är? Det är hur många personer man har sex med. Nej, det är hur många personer som man har, som man har pussat. 1. Tänk om jag hade pekat på mig nu. Nej, du vet, då. Vad bra det framstår. Eva har en pojkvän som hon har haft i 7 år faktiskt, fast hon bara är 21. Mm. Och jag har haft fler. Berätta hur många? Nej. Jo. Jag har ingen aning. Nej, okej, du har tappat räkningen. Är det så illa? Det är så. Jag vet. Jag vet att det är Uff, alltså hemmafester. Vi har bevisas. Som jag skulle göra på en hemmafest. Vi har bevis. Du har, jag vet att du hade alltså förhållanden när du var i min ålder också. Och jag vet att det har varit fler än en. Har du koll på exakt hur många? Nej, det har jag inte. Vet du det? Jag dör! Ja? Nej, men sluta. Jag vet inte det. Nej, men... 2 då? Nej! Det är nej, inte. Nej, jag vet faktiskt inte riktigt. Men är det under 5? Eller är det över 5? Är det 10? Hon är så obekväm. Det här är sjukt. Nej, men vi säger 10 då, cirka. Ja, okej. Okay. Men ja. Det är ändå fair. Vem blir argast? 3, 2, 1. Nej, men Ebba kan bli väldigt arg. Otroligt arg. Ja, gud, jag är helt fascinerad över hur hon kan bli. Åh, nej. Alltså, vi alla har ju temperament. Och vi har ju fått det från den här kvinnan. Så du kan ju inte klaga. Eller och sen... För att pappa är så jävla jobbig hela tiden. Alltså du ska hålla på och kickla mig, peta på mig, ropa på mig, skrika Nathalie 10 gånger sen bara fråga vad jag gör. Ja. Jag undrar vad du gör, du svarar ju inte. Så att jag gråter ju oftast. Det är inte som att jag bara... Alltså så. Och sen stolpar jag iväg och smäller igen dörren, klassiskt. Men gud, det låter ju helt fruktansvärt. Det låter som en bortskämd liten snor. Ja, men du gör det när du är med. I Chile var skitsur alltså, på pappa en gång, kommer du ihåg? På något hotell, alltså. Han fick så i madrass utanför huset. Och fucking skällde ut honom, alltså. Jag vet inte vad han hade gjort. Du slog mig. Nej, men alltså, du kan inte säga sånt där. Jo, men på rumpan, en sån här lite smisk. Alltså, det kommer... Men det är inte värsta grejen. Jag kommer inte ihåg. Jag är redan arg, så... Det förklarar. Ja. Kan du sluta då? Håll i bilden nu. Vem gråter mest? 3, 2, 1. Gråter hela tiden. Min pojkvän, om han är lite off, då kan jag börja böla, för då tror jag typ att han hatar mig. Jag gråter när jag är arg. Jag gråter när jag är glad. Jag gråter när jag är ledsen. Alltså, hela tiden. Till allt. Jag är bara känslomässig, okej? Bara för att ni är iskalla. Hon grät igår. Hon sa att jag ska gå bort. Så hon gråter i förväg. Ja, jag har så här dödsångest. Inte för mig själv, utan för andra. Om jag går ut från hemmet så kan jag typ få ångest av att typ pappa kan dö i köket. Mm. Alltså, vad? Alltså, vad är det där för sätt att leva på? Jag ska gå på terapi, okej? Okay? Jag ska gå på terapi. Och du gråter ju aldrig. Mycket känslor. Nej, jag kan gråta till... Jag grät faktiskt igår. Va? Ja, jag tittade på klipp med
När det kommer hem amerikanska soldater och överraskar sina barn. The friends are shocked and overjoyed to see their soldier friend. And there are lots of hugs and tears all around. Kommer du ens gråta när jag dör? Nej, då är det celebration. Vem hade sagt upp kontakten för 20 miljoner kronor? 3, 2, 1. Era råttor alltså. Men peka! Alltså, jag har... Jag skulle aldrig kunna göra det. Nej, inte jag heller. Nej, men därför tar jag dig. Ja, men du gillar pengar mer än mig. Ja, det kan jag stå för. Jag gillar pengar mer än vad du gör. Men jag skulle aldrig hela mitt liv ta emot de pengarna och sen inte ha det i mitt liv. Nej, jag håller med. Helt. Alltså enkelt. Ja. Nej, jag visste jag redan. Du skulle skörda mina organ för typ 20 spänn. Jag hade gjort det alltså. Jag hade gjort det alltså. Slippa se ditt ansikte alltså. Nu jag vaknar jag upp och jag ser hennes fötter, för hon sover i min säng ibland. Jag blir så här, det här skitlivet alltså. Så nu, om någon har tagit fram 20 millar, jag blir så här. Vad glad att din syster vill sova med dig. Och det låter konstigt. 1 miljard. Nej. Men alltså, vi jag är din bror. Ja, men vi är nära. Alltså, vi kan sova tillsammans. Ja, jag tänkte vakna upp i så här Phuket så där, med alla svenskar där borta i Thailand. Ja, det där, och se om de torkar alltså dina tårar sen. För 20 mille. Ja, det är ganska mycket pengar dock. Ja, du kan ju köpa 10 papper. 20 papper. Papper? Pappor. Aja, pappor. Aja. Mm. Vem hade ätit bajs för 100 000 kronor? 3, 2, 1. Lätt. För 10 spänn och folköl. Varför pekar du på mig hela tiden? För du, mamma pekar skulle mamma aldrig äta bajs. Alltså hon gillar inte ens hennes katts egna bajs. Alltså... Ja, hon gillar pengar. Eller pengar. Men alltså, du får mig att framstå som det var helt fel. Psycho. Jag menar bara att du gillar ju av pengar. Jag hade hellre sålt pappa för 100 000 än käka bajs för 100 000. Men alltså, bajs? Jag börjar tänka nu. Ja, men det kan ju vara... bättre bajs, nej? Ja, det kan vara. Kanske någon clean girl som bara äter... Josar. Jus, gå på någon juice-diet. Jag vet inte, jag har ändå ingen självrespekt. Jag jobbar för 160 timmar. Kasta bara bajs på honom, han behöver pengar. En matsked för 100 lax. 1 000. Ja. Jaha. Jag är så stolt. Vem är mest långsint? 3, 2, 1. Om jag blir irriterad på dig, eller? Tycker du att du inte har gjort något som jag tyckte? Ja, då är ju det längre. Ja. Verkligen. Ja, och säkert längre än vad du tror också. Ja, men det är skitlänge då. Ja, man kan köra två fingrar alltså. Ja, du får min. Alltså, du kan ju vara arg i år. Och du kan vara arg också i år. Nej, jag har mognat. Så ni måste nog gå på traumabehandling båda två. Ni kanske kan få rabatt om ni går tillsammans. Alltså... Kommer få rabatt för de vet att du är min syster, alltså, mår ni inte dåligt av att vara arg så länge? Jag är inte fucking arg. Ett svek, det glömmer jag aldrig. Jag kan aldrig lita på någon som har svikit. Aldrig, det finns inte en chans. Nej, men jag är likadan då. Det kan ju vara till exempel den här eviga följetongen om parkeringsböter. Som är bara jätteduktig på att få hela tiden. Och så händer det igen och igen och igen och igen. Och då kokar jag ju. Hon har inte pratat med sin syster på typ, vad är det, 10 år typ? Alltså, med sin syster. Som du ser det här, ring in och säg förlåt. Jag har förlåtit henne för länge sedan. Alltså, via telefon eller hjärtat? Min hjärtat. Åh. Men... Nej, men inte gråta! Nej, inte gråta på TV, mamma! Hur många parkeringsplatser är det? Om vi är ärliga. Ja, alltså... Senaste... 3 åren, när vi har bott på den här adressen, då är det i alla fall en... 50? Kanske? Jag löser problem genom att hyra en parkeringsplats varje månad. Så det betalar vi också för nu varje månad. Plus böter. För hon använder ju inte den där. Jo, men det gör jag ändå. Jo, ibland. Lite ändå. Ibland. Men det fortsätter komma in böter. Vem tvättar troligen inte händerna efter man varit på toa? 3, 2, 1.
Alltså, det är, jag gör det. Du spolar inte ens. Alltså, men jag har svårt för spolljudet. Va? Va? Vad menar du? Vad menar du? Att jag är ett tvätta händer freak. Ja, det är det ju. Så jag vill bara, får jag slå pappa på kamera? Nej. Jag kan vakna typ så här 3 på natten, så jag bara, oh shit, alltså jag måste släcka en eld. Jag går upp på toan, går upp så här. Så jag går upp, öppnar. Och sen ska jag kissa, oh my, tattla monstret. Alltså hela den där nere. Alltså. Nej, oh, alltså nej, det är inte sant. Hon spolar aldrig. Du spolar aldrig, alltså. Hennes kläder ligger fan överallt. Det står koppar och snus på hela golvet. Du bara släpper allting där hon är. Pappa kan sitta med händerna i byxan, klia sig i röven och massa sånt utan att tvätta händerna. Och då tänker jag väl att men om han står och pissar, då tror jag att han inte tvättar händerna efteråt. Men jag tvättar händerna innan jag går på toa. Jag spolar inte, jag tvättar inte händerna. Jag har högst body. Vet du vad? Låt Sverige se vem du är. Vem är bäst på att säga förlåt? 3, 2, 1. Pekar du på dig själv eller mig? Mig. Nu ser du mitt stora finger här. Ja, fast jag säger alltid förlåt hela tiden. Ja, jag får ju också säga förlåt hela tiden. För det är ju alltid jag som gör fel till det. Ja, men jag säger ändå alltid förlåt. Även fast jag har inte gjort något. Så då är jag bäst och vinner jag. Jag sa ju det. För du är en hund. Du är en hund! Du värdesätter inte ett så här förlåt. Eller bara, vet du vad? Därför mina förlåt väger mer än vad dina förlåt gör. Ja, för att han aldrig sagt förlåt. För jag gör aldrig fel, alltså va? Alltså. Va? Va? Okej. Okay. Okej. Okay. Nej, men det är sant. Evelina brukar alltid säga förlåt. Ja. Ja, men jag tänker så här, att man är ju bättre på att säga förlåt om man alltid gör fel. Jag är fan bra på att säga förlåt. Är du? Sen är vi båda också sådana, vi säger först, tänker sen. Så då kanske vi slänger ut oss väldigt så här dumma saker som vi inte menar. Och sen har vi tänkt på det vi säger liksom. Och då blir det så här, förlåt, det var inte meningen att säga så liksom. Alltså du har sagt mer förlåt till dina ex än vad du sagt till mig. Det är jag som har fått lida här, inte dem. Det är sant. Vad är det bästa med er relation? Det här får man inte riktigt säga. Alltså jag har så många kvinnliga vänner som alltid säger att man ska inte vara bästa kompis med sin barn. Man ska vara en mamma. Vad är grejen med det? Jag har också hört det. Fattar inte det. Att det är så här typ dåligt nu för tiden. För att så här, vi fattar varandra på ett helt annat sätt. Alltså man behöver inte ens förklara. Man kan bara berätta situationen så bara vet man exakt. Nej, men håller med. Alltså just det här att vi kan säga vad som vad fuck vi vill. Och, alltså ingen kommer ta åt sig. Alltså. Och sen när vi kan göra precis som vi vill tillsammans. Vi kan åka, resa. Vi kan gå och äta, vi gör mycket saker tillsammans. Mm. Världen är våran. Världen är vår alltså. Vi står bakom varann till 1000% om det fanns så många enheter. Mm. Vi är ärliga mot varann. Jag litar på henne till fullt ut. Mm. Bra, då är vi klara. Bra. Herregud. Jag kom hit. Nej, jag kom hit. Jag tänkte spola. Nej, jag kom ut mig. Du är duktig. Ja, ingen riktigt.